Hej, jag heter Christian. Jag jobbar för Anders Brandts Entreprenad. Jag kör en hydradig. Den är 8 månader. Det är nästan alla som vi använder till. Framförallt när man lyfter pallar och sandar med mera. Ute mycket på fibrejord nu det sista. Så det är allt från bära trummor och hälja och sanda och sopa gatan efter det är färdiga. Det underlättar dagliga arbetet väldigt mycket. Sikten går inte att jämföra en annan maskin. Det är absolut outstanding. Ser alla 4 hjulen från hytten. Ja, framförallt det är man ser alla 4 hjulen direkt från hytten. Det är väldigt lätt att ta sig fram även på små, trånga gator. Det är alltid viktigt för säkerhet med bra sikt. Här är det både bra sikt och så har vi även kameran installerad. Så det skulle man inte se så ser man ändå. Den är mycket smidig i trånga utrymmen, men det är bra sikt. Lätt att manövrera. Den rullar på i bra fart när man tar sig mellan arbetsplats och upplag nu och så vidare. Det är mycket bra med service. Det har inte varit några större problem med maskinen överhuvudtaget. Det har gått snart 800 timmar. Ja, de är mycket bra. Skulle det vara några problem så är de ofta på plats inom någon timme bara. Så det är outstanding. Inget att klaga på. Det är lätt att komma åt. Lätt. I och med motorn sitter så lågt så behöver man inte klättra och omkring på maskinen. Ja, absolut. Jag tycker det är mycket bra maskin att köra. Prova den en vecka. Jag känner efter för den är... Jag tycker den är väldigt, väldigt smidig att köra.